Ja, då har vi fått lite lunch. Vi har fått fårkorv här på en monter och Jeanette har bjudit på den. Ja, lite lammkorv från Östre Fårfarm som ligger i Halland utanför Varberg. Ja. Och ni bjuder på lammkorv varje dag eller vad? Här på mässan gör vi det varje dag. Ja. Jag är mässan även hemma. Okej, okay. Känns det bra att stå på mässan? Ja, det är det. Ja. Det är trevligt med alla möten. Mm. Och ni finns i Tvååker? Ja, stämmer. Utanför Tvååker, ja. Vad gör ni där? Säljer ni saker? Vi säljer saker. Vi har en fårfarm då med 500 tackor. Ja. Men vi ska få inom en månad här ungefär 900 lamm. Sen har vi hela kedjan på gården. Vi har eget slakteri. Vi har charkuteri och då gårdsbutik. Så vi tillverkar massa med olika korvar och som vi säljer då i gårdsbutiken. Sen kan man även äta hos oss. Vi har café och restaurang.